Johannes evangeliet kapitel 3, vers 14-19. Och så som Mose upphöjde ormen i öknen måste människosonen bli upphöjd, för att var och en som tror på honom ska ha evigt liv. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son, för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Gud har inte sänt sin son till världen för att döma världen, utan för att världen ska bli frälst genom honom. Den som tror på honom blir inte dömd, men den som inte tror på är redan dömd, eftersom han inte tror på Guds enfödde sons namn. Så den som tror på Guds son, Jesus, har evigt liv. Och det gäller då att följa Jesus och göra goda gärningar också. Och följa Jesus. Och göra Guds vilja. Det är viktigt. Gud välsigne dig.